Hej och välkomna till en helt ny video. Jag vet att det är en SSO-video. Men jag tänkte kolla om det har hänt något nytt och sådär. Och det står att snyggt James står och skördbygden har alldeles sett bättre ut. Så jag kommer pausa och så får ni vänta tills jag har helt enkelt fixa klart allt. Eller klart och klart då, men... Ja, tills det här har fixat klart sig. Oj gud, jag vet inte. Det här. Så vi kommer tillbaka om några sekunder eller minuter. Hejdå. Oj, förlåt. 81 någonting. Men det är snart 100% så... Okej, nu kör vi och jag har inte spelat SSO på 1000 år, så nu blir det kul. Jag vet inte hur mycket Starcoin som jag kanske har typ 100-200. Jag tror typ att jag har 200 stryk. Nej. Det är 100 stryk. Ja, vi tar 100 stryk. På tal om det så har det kommit ett nytt uppdrag, tror jag. För alla, jag vet inte riktigt om det inte är för alla, men ja, vi får se helt enkelt. Och här står jag. Men jag behöver verkligen uppdrag, så jag ska bara kolla. En tjej som älskar hästar, Syndra. Nu sa mitt namn. Men först ska jag byta min outfit. Eller ska jag? Snart ska jag rida också. Om några minuter bara. Så. Det här passar bra. Okej, vi tar sådär. Så kan vi kolla på Syndra. Vart köper man en svart nattryttesadel? Okej. Ja, jag har 220 nästan typ. Men. Ja. Jag har typ precis. Eller så jag har inte varit. Ute på 100 år typ, men alltså jag var där jag var inne i, vad var det, fredags var det väl? Nej, det var i måndags. Nej, det var i tisdags eller onsdag, jag kommer inte riktigt ihåg. Nej, igår så delte jag, men det var i tisdags. Så ni får skriva i kommentaren om jag inte sa hela ordet. Men jag har lite svårt med det just nu. Och jag har bara ett uppdrag, så jag måste göra klara. Okej, gud, förlåt. Jag är lite klantig av mig, ska ni veta. Jag tappar allting, okej. Är det bra att ni har det så här? För att jag är lite svårt. Jag har fått en väninbjudan för team. En tjej som ska hästar. Hejsan, det måste vara en av de nya tjejerna. Och det här måste ju vara, eller det här är från när man, ifall man är nybörjare. Så det här är ett nytt uppdrag för nybörjare. Candy Crown ju faktiskt. Nej, förresten, det var inget. Kör på, Syndra. Det enda problemet är ju typ har gått vilse. Jag kan skjutsa dig, hoppa. Jag trodde att du var expert. Han håller på att skriva. Tack. För att jag inte skriver dig med dig liksom. Men då springer vi till henne till James. Och så kommer vi tillbaka när vi är framme. Så, förlåt. Jag hade glömt att pausa upp liksom. Men jag är ledsen. Men jag pratar jättemycket nu med mig själv tydligen. Jag gör det typ nu också. Men det är inte direkt så. Jag hoppas att man får jättemånga XP för den här. För att jag behöver verkligen det. Jag blir lite galen. Inte mitt fel. Ja.
Oj, vi skulle egentligen inte min klubb, men ja. Nu är min ägarinne som ni ser, Abigold Squirrel. Och jag har inte riktigt allt än. Jag har typ bara... Och just det, jag har inte vinteroutfiten än. Man måste... Okej. Reglerna tror jag nog att jag redan har läst. Alltså, vad är det för fel på Ace Days. Jag vet inte. Ja. Men när jag får typ 400, då har jag tänkt så här, men då köper jag en bonny. Så... En fin röra. Jag loggar ut här. Det var lite kort avsnitt, men jag tror inte att ni gillar mina säsongsavsnitt. Så vi säger...